Hej vänner, välkomna tillbaka. Jag ska gå direkt på frågan idag, därför att det är en lång fråga och jag misstänker att det blir ett ännu längre svar med tanke på hur mycket information som brukar komma in. Så jag hoppas ni sitter bra, jag hoppas att ni kanske har någonting gott att dricka eller någonting gott att äta eller bara har tid med detta, för att det kan bli uttömmande har jag en känsla av. Vi får se, jag börjar med att läsa frågan som kommer från Sofia Ekeroth, och det var ett tag sedan nu, hon har fått vänta lite grann för det har kommit andra saker emellan. Och som sagt, det är en lång fråga så jag läser hela frågan och sen så har hon delat upp det i olika punkter, så kommer jag ta dem punktvis. Okej. Sofia skriver så här: tusen tack Charlotta och alla andra för era kommentarer. Ämnet träffade mig mitt på pricken, och nu minns jag inte ens vilket ämne det var och vilken video det var, men det spelar ingen roll. Hon har listat frågorna här nedan. Min svårighet är förhållandet till andra människor i och med egodöden. Gissar att det kanske är fler som har liknande, så en önskan om att vidröra ämnet i ett annat avsnitt kanske. Här kommer min långa kommentar. Har upplevt båda egodödarna nu på kort sikt, och vad är den videon förstår vi nu. Jag är okej med mig själv på inre plan, men allt är så luddigt på yttre plan. Jag har svårt att interagera med andra människor. Jättesvårt. Jag är normalt sett en transparent person, mycket social, förstår mig själv genom att berätta för andra. Nu har jag helt tappat balansen för hur jag ska vara med andra människor. Jag har svårt att ljuga, och att undanhålla något är ganska likvärdigt för mig. Så på ett sätt känns det som jag måste hålla den här hemligheten för mig själv, det vill säga ljuga. Samtidigt som egot skriker efter att få berätta, och dessvärre nöjer sig inte egot där, utan det vill helst frälsa alla andra med samma insikter. Då skulle ju inte jag vara annorlunda längre. Då skulle min verklighetsuppfattning vara den rådande och jag hade haft lättare att vara. Det är inte slut här, men jag vill bara pausa och säga att jag känner så igen mig. Och jag tror vi alla känner så igen oss. Att det är den här inre konflikten, den är en del av den här processen. Den är en del av det vi upplever nu. Sofia fortsätter. Så ett, skriver hon då, första punkten. Så dels hör jag ju hur jag låter när jag försöker få fram min nya verklighetsuppfattning. Och jag förstår att de andra blir rädda på olika vis, både med omsorg om mig och mitt välmående, samt för egen del då jag är ett hot mot deras verklighet. 2. Samtidigt låter det som att jag vore bättre än de som inte har den insikten. Och kanske egot vill, men mitt högre jag vill absolut inte antyda någonting sånt. 3. Samtidigt har jag behov av att få prata, berätta och förklara. Ser det till och med som min livsuppgift att guida. Förstår att jag borde låta den som vill komma istället för att pracka på. Men samtidigt har egot ett annat behov än större jaget. 4. Slutligen så tycker jag att det är så ointressant att prata om saker som är tagna ur den andra verkligheten. Framförallt gällande den första egodöden. Nurådande samhällsstruktur. Svårt att prata om ett problem när själva grunden är så vitt skild. Kontentan blir att dra sig undan till ensamhet, då jag kan längta till den sköna ovisshet de andra verkar ha. Men jag vill ju leva i denna verklighet med andra människor. Hur? Balans. Så jag har ingen aning om hur jag ska förhålla mig till andra människor längre. Mitt högre jag viskar vänta. Låt det landa, vänta in själen, allt kommer bli bra, ge det lite tid. Mitt önskvärda förhållningssätt är att se kroppen, tankarna, känslorna, jaget på nuvarande verklighetsfrekvensnivå som en lek som mitt högre jag leker med. Det vill säga maxa alla tänkbara upplevelser med denna kropp, tankar, känslor. Bara ha kul och leva i kärlek till allt och alla. Prova allt, kanske är det som är meningen, att uppleva så mycket som möjligt här och nu för att få det högre jaget, guden, att växa. En mycket innehållsrik fråga och mycket välformulerad, och egentligen har ju Sofia svarat sig själv.
Det är en väldigt bra analys Sofia har gjort. Och jag förstår ju ändå att hon inte är nöjd med den. Så jag ska prata en del om samtliga punkter här. Men jag vill börja med faktiskt att gratulera Sofia till den utmärkta analysen. För att det du beskriver och så som du beskriver det. Det är en väldigt, väldigt bra beskrivning av precis så som oerhört många av oss upplever det nu. Precis den här konflikten att ja, men jag vill ju rädda alla, jag vill frälsa världen, jag vill berätta. Människor måste få veta och det kommer föra uppstigningen framåt. Och de blir bara lurade och de mår dåligt i onödan och de gör saker som de kommer må ännu sämre av. Och jag vet detta och det är mitt ansvar och jag vill bara förmedla det. Det är det ena sidan. Och det är naturligtvis egodrivet. Men där finns ju också en aspekt av högre jag, det vill säga av genuin omtanke, av kärlek, av omsorg om medmänniskorna, om kollektivet, om planeten, om djuren, naturen, om hela vår värld. Därför att man vet att när vi kommer till nästa nivå, 5D och högre, så kommer alla att ha det mycket bättre. Det kommer vara mycket mindre lidande och sjukdom och åverkan på oss, på våra fysiska former, oavsett om jaget är, eller om vi är inkarnerade i form av människor eller djur eller växter eller planet eller hur vi än är inkarnerat, så kommer åverkan på vår fysiska form vara väldigt, väldigt mycket mindre. Och det kommer alltså vara ett väldigt, väldigt mycket mer enkelt och behagligt att leva på nästa nivå. Så den önskan om att hjälpa till att bidra är ju genuin. Så det är inte bara egot. Utan där är en grund av kärlek. Och en grund av genuin omtanke. Men sen så tar ju egot det och bara springer med det. Och därav kommer då otåligheten och frustrationen. Och känslan av att det borde inte bli så här. Det borde inte bli så dåligt som det är nu. Det borde definitivt inte bli ännu värre. Det borde inte kännas så här jobbigt. Vi borde inte behöva utsättas för detta. Utan det borde gå fortare så vi kommer fram så vi slipper allt det obehaget. Det är ju då egot. Det å ena sidan. Och sen då det mer rena, högfrekventa, högre jaget med den starkare kopplingen till högre dimensioner och det gudomliga ljuset och den gudomliga sanningen, världssanningen, som då säger att allting är precis som det ska vara. Allting går i den takt det ska gå. Processen ser ut så här. Vi ska inte påskynda, vi ska inte stressa fram någonting, utan allting utvecklas organiskt i den takt som är optimal för individen, för gruppen, för samhället, för processen som sådan. Så att allting ska kunna bli till högsta bästa. Det är då den genuint högfrekventa aspekten eller perspektivet på detta. Och där är inte egot inblandat i. Och de här två nu, vi har dem alla. De kan vara olika starka hos oss. Men det är ingen av oss som är helt utan ego. Och det är ingen av oss som inte känner av den högre vägledningen i detta. Sen kan man känna det olika tydligt och mer eller mindre, men vi har alla båda delarna och de är i ständig konflikt. Och det är naturligt. Det är så det ser ut. Det är så det fungerar. Så det är inte något fel att det är så. Det är jättejobbigt emellanåt. Och det är, man kan ifrågasätta vem som konstruerade så, för det är inte alltid så roligt att vara i mitten av detta eller att hålla båda energierna. Och sanningen att säga, den som konstruerade det var ju vi naturligtvis. Vi har ju själv varit med och planerat allt detta redan från initialt, från allra första början. Så vi är de plejadierna, arcturierna, andromedianerna, Sirius, Orion, allihopa, vi är de som har planerat projektet jorden. Så ska vi skylla på någon så får vi skylla på oss själva, men det ska vi inte, för det är inte något som är fel och det är inte någon att skylla på, utan projektet så som det ser ut är perfekt i sin form. Perfekt ur den aspekten att
det ger väldigt mycket värdefulla upplevelser till gudomen. Och gudomen är ju, alltså vi är ju alla en del av Gud, så att vi drar alla nytta av det. Men just nu här nere i 3D, 4D planet, i det fysiska planet, så är detta inte lätt att hantera. Att härbärgera båda dessa sidorna. Men det är en naturlig och nödvändig och korrekt, om man nu vill använda ett sånt ord, och det vill jag just nu, så då gör jag det. Alltså det är ett korrekt sätt. Det betyder inte att om någon känner någonting annat att det är fel, men vad jag menar med korrekt i det här sammanhanget är att det ger de effekter som vi behöver. Det ger de insikter för oss som individer. Det bidrar till vårt eget uppvaknande, vår egen frekvenshöjning, de insikterna. Och den nötningen i oss själva bidrar till att utveckla oss själva. Att vidga vårt medvetande. Och därmed vidgar det också kollektivets medvetande och bidrar till kollektivets uppstigning. Så hur obehagligt eller obekvämt det än är, så är det en funktion eller en del av processen som inte bara är naturlig och organisk, utan som är värdefull, är kanske egentligen ett bättre ord än korrekt, men som är värdefull i processen, därför att den bidrar till processen, så den genererar ett större momentum till, eller moment till uppvaknandet och uppstigningen. Så det är helt i sin ordning. Men hur mycket i sin ordning den är, så behöver vi ju kunna hantera det. Vi behöver kunna leva i det utan att krypa på väggarna eller försöka krypa ur skinnet eller någonting annat när det blir för obekvämt. Så jag ska gå tillbaka till frågorna igen, eller de här punkterna, och så ska jag kommentera var och en av dem. Första punkten. Så dels hör jag ju hur jag låter när jag försöker få, och jag ler för att det är inte för att på något vis överlägset leende, det är inte ett sånt leende, utan det är ett igenkänningsleende och ett alltså jag blir glad när jag ser hur ni, Sofia i det här fallet, men många gånger alltså ni alla, hur ni själva reflekterar kring ert eget agerande, era egna tankar och era egna förhållningssätt. För det i sig är ett sånt enormt kvitto på medvetande expansion. När man inte bara reagerar och när man inte bara reagerar på saker och gör saker utifrån den reaktionen, utan man reflekterar över sin reaktion och kan analysera reaktionen och dra slutsatser och förstå sammanhanget, förstå sig själv och var det kommer ifrån. Det behöver inte betyda att man i nuläget kan ändra på någonting. Men bara den insikten och förståelsen av att man ser liksom hela mönstret, så att man ser pusslet lite grann från ovan och säger att jaha, okej, nu hände det och så gjorde jag så här och så reagerar jag så här, så känner jag så här, och det är ju helt vansinnigt, men jag förstår alla perspektiven och ändå så gör jag det, och hur hanterar jag detta? Det är medvetande expansion. Att expandera sitt medvetande innebär inte att man slipper undan alla problemen eller att man slipper undan känslorna eller att man slipper undan alla reaktionerna. På sikt är vi på väg dit där vi mer och mer kan ta oss ur den typen av reaktivt beteende. Men där är vi i de flesta fall inte än. Men bara det att kunna se det ur detta perspektivet. Att inte bli offer för sina känslor och reaktioner och dras med i någonting som man inte inser ens att man dras med i. För man är så upptagen av att känna. Så man har liksom inte tid att ställa sig utanför och se, men nu är du på väg ner i det där träsket igen. Hör du det? Är det verkligen det du vill? Men när man har expanderat sitt medvetande så mycket att man faktiskt kan stiga ut och se att nu är du på väg ner i det där träsket igen. Vill du verkligen det? Och säga till, nej men det vill jag inte, men då tar jag klivet ut från det. Och så analyserar jag situationen och säger, vad var det som fick mig att hamna där? Ja, nu läste jag en löpsedel och så stod det så här och så här. Eller jag lyssnade på en intervju med någon, så sa de så här och så här. Och sen blev jag rädd. Eller jag blev orolig. Eller jag blev någonting annat. Alltså jag reagerade. Och istället för att då bara
låta den reaktionen löpa på och springa iväg med en och dra iväg känslomässigt så att man eldar på de här känslorna. Så det som kanske började med en viss skepticism eller tveksamhet eller liksom, va? Det eldar man på sig, så blir det först en oro, sen blir det en rädsla och sen så jobbar man ett tag till, så kan man få det till ångest också. Man är väldigt så här, ångest och katastroftankar, man verkligen ger det sin energi och sitt fokus. De spiralerna, nedåtgående spiralerna, kommer vi förr eller senare allihopa att sluta hänga med, att sluta bara följa med. Utan att vi kommer att lära oss att bli medvetna om oss. Vi kommer att medvetna om dem. Vi kommer att börja kunna upptäcka dem. Och se att okej, nu händer detta igen. Nej, min sant, stopp och belägg. Det har vi gjort förr, det ska vi inte göra igen. Och börja hämta upp sig själv från den typen av fallgrop, vilket det verkligen är. Och jag ska säga en sak till om detta här. Jag kliade i min näsa, ursäkta. Oh. Ett sånt tillfälle, ett exempel på, det kliar. Det kliar alldeles så färdigt i min stackars lilla näsa. Så ja, ögonen rinner, härliga tider. Ett exempel på det, ett väldigt aktuellt och relevant exempel så tillvida att det händer jätteofta nu, och det är, kan man bli medveten om det, så har man väldigt mycket att vinna för sin egen sinnesfrids skull. Och det här exemplet, det är när man får in någon sorts information eller desinformation eller propaganda eller vad det är, det vet du inte alltid från början. Utan allting maskeras som information, och så är det upp till oss att bestämma vilken typ av budskap det här egentligen är. För att allt det som maskeras som information är definitivt inte information. Utan det är väldigt mycket av det som är ren desinformation eller som bara är hörsägen eller feltolkningar eller missförstånd eller någons ego som har dragit iväg i kombination med någon annans ego som drar iväg, och sen så blir det då bara någon sorts soppa av det. Så att allt det som förs ut som information är definitivt inte information, och det är vårt eget, alla vi respektive, det är vårt eget jobb att urskilja vad som är vad. Och det tar träning och det tar tid att lära sig, och det tar fokus och det tar medvetenhet, och många gånger så kan man inte alltid avgöra i stunden vad som är vad. Och då behöver man träna sig på att inte veta. Att vara medveten om att okej, det finns det här påståendet och det här påståendet och detta påståendet och det här påståendet om samma sak. Och jag har inte en aning i nuläget om vilket som är mest sant av dem. Det här låter lite halvsant och det här låter i sig inte alls sant. Så att, kanske är det så att de för närvarande väger, alltså att de är de mest tydliga, men jag är fortfarande inte säker. Men då låter jag alla dem finnas och så bara avvaktar jag och ser hur det utvecklar sig. Det är ett förhållningssätt som är det mest, eller det är det förhållningssätt som är mest gynnsamt och som vi behöver träna oss på att använda oss av. Men nu gick jag egentligen händelserna i förväg, därför att exemplet som jag vill dra fram är när det kommer någon sorts input, låt oss kalla det information även om det inte alltid är det. Det kommer en input som man reagerar på, som väcker någon form av kanske bara milt obehag, kanske en rädsla, kanske en ångestreaktion, kanske en oro. Men någonting som får det lite grann att stelna till och tycka att är detta sant? Eller det här kan väl ändå inte vara sant. Eller kanske till och med, detta får inte vara sant. Eller en variant på det. När kommer detta att hända? Hur snabbt kan detta införas? Är det här någonting som kan införas överhuvudtaget? Den typen av reaktioner,
Är det sant? När ska det ske? Om man reagerar med den typen av tankar, vilket är en direkt reaktion, tankar, i det här fallet är tankarna en direkt reaktion på den intuitiva känsloreaktion man får på budskapet. Och när man då tillåter tankarna att börja mata på baserat på en omedelbar känsloreaktion, så gör man den känslan. Alternativet är att man blir medveten om att oh, det här skrämde mig lite grann. Ja, men då ska jag inte gå vidare med de känslorna, för att rädsla är inte en energi som jag är beredd att leva i. Det gynnar varken mig eller min uppstigning eller kollektivets uppstigning. Det gynnar bara den mörka sidans manifesterande av det de allra helst vill, det som jag helst inte vill. Så kan man bli medveten om det och bryta redan där och säga att okej, just nu känner jag mig rädd, och det innebär att alla tankar som jag tänker i nuläget kommer att baseras på denna rädslan och inte representera någon form av objektiv eller sanningshalt eller verklighetsförankring, utan bara bygga på min rädsla. Det innebär att tills jag kan transformera den här rädslan och oron som jag känner i mig nu, så ska jag inte tro på en enda tanke som jag tänker. Därför att de är rädslogenererade. Jag har en liten rädslogenerator i mig själv nu, eftersom jag är i rädsla. Och det innebär att alla tankarna kommer ha sitt ursprung i den rädslogeneratorn. Och då kommer tankar som: hur snabbt kan det gå? Hur farligt kommer det bli? När kommer det hända? Är detta verkligen sant? Det får inte vara sant. Vad kan jag göra för att skydda mig? Hur kan jag fly detta? Kan inte någon döda dem allihopa? Kan inte någon spränga dem? Nej, men alltså, då kommer den typen av reaktioner, att man går in i ett fullständigt försvar och bara liksom vill ta avstånd och vill få det att sluta. Och kanske viktigast av allt i det här sammanhanget, vill att någon ska tala om för en att det där är inte sant, du kan strunta i det. Eller det där kommer inte att ske. Den önskan ligger i allmänhet högst upp på prioritetslistan eller på önskelistan. Att någon talar om för mig att det inte är sant. Först då kan jag slappna av igen. Och det här är någonting som är jätteviktigt att lära sig att förstå, så att man kan kontrollera sin respons på det. Inte den första initiala reaktionen, för den typen av intuitiva känsloreaktioner, de har vi. Det är inte känslorna man ska kontrollera, utan känslor ska vi låta flöda och de ska vi leva igenom, så att vi sen slipper processa dem i efterhand som vi gör nu. För om man inte tillåter sig att känna, utan man stänger in och trycker ner känslorna, så skapar man energiblockeringar. Och då vet vi att de kan man ha roligt länge med sen, så det vill vi inte göra. Utan vi vill känna. Men vi vill förstå känslorna, och vi vill inte tillåta känslorna att börja generera tankar som sen bara göder de här negativa känslorna ännu mer, så att man blir ännu mer rädd och ännu mer orolig och får ännu mer ångest och katastroftankar. För det blir, på ett ögonblick blir det en nedåtgående spiral. Utan tillåta sig att känna, men vara medveten om att eftersom jag känner så här, så är mina tankar inte tillförlitliga. Så då ska jag inte tro på dem överhuvudtaget, en enda av dem, förrän jag har processat den här känslan och låtit den energin lämna mig. När jag har gjort det, så kan jag börja fundera på detta igen. Och då är det till hjälp att tänka tankar som: okej, nu reagerar jag med rädsla. Vem vinner på att jag är i rädsla? Tada! Guess who? Den mörka sidan. Det är deras våta dröm att hålla oss alla i rädsla hela tiden. För att när vi är i rädsla, så kan vi inte tänka rationellt. När vi är i rädsla, så vill vi att någon ska komma och rädda oss. När vi är i rädsla, så är vi superlätta att manipulera. Och vi kan tro på nästan vad som helst, därför att vi är i sån bristupplevelse, brist på trygghet och lugn. Så att vi vill bara fylla den bristen med vad som helst.
Vilket också är en stor anledning till att människor tar stick till höger och vänster. Därför att det är baserat i rädsla och de vill bara att någon ska komma och rädda dem. Så inser man då det att okej, den mörka sidan vill ha mig i rädsla. Då är nästa steg att den här informationen som jag nu reagerade på, var kom den ifrån? Finns det en möjlighet att den källan inte var tillförlitlig? Finns det en möjlighet att detta var planterat just för att skapa rädsla, för att få mig att hjälpa till att manifestera det som de vill ha? Vilket ju är nästa steg av den flerstegsraketerna. Att skapa rädsla och oro och få människor att tänka på det de helst av allt inte vill ha, det som de är mest rädda för, så manifesterar de det som de inte vill ha genom att de fokuserar på det med intention, med känsla, med energi bakom. Och hela den processen, vi har varit helt omedvetna om den, men det håller inte längre. Det håller inte längre att vara omedveten om sina egna energiprocesser. För då skapar man en framtid åt motståndarsidan. Så har man inte gjort det innan, så är detta absolut hög tid att börja förstå sina egna energiprocesser och att börja kontrollera sina egna svar på de energiinput som man får. Om någon trycker rädsla mot en, så okej, det kommer en första initial intuitivt rädslosvar. Men det behöver man inte låta styra. Är man medveten om det och känner, oj, jag blir jätterädd av detta. Okej, ja, men då ska jag inte tänka någonting nu. Då ska jag gå och göra någonting annat. Så att jag bakar en kaka och lyssnar på julmusik, så glömmer jag detta. Och sen så, när jag har liksom blivit av med känslosvaret, så kan jag fundera på det de sa. Men att börja fundera på det och försöka analysera medan man är i rädsla, det är lönlöst. Därför att man har inte den funktionen. Är man i överlevnadsmode, i försvarsmode, vilket man är om man har en aktiv rädsla eller oro eller ångest i energi i sig, då fungerar inte den logiska delen av hjärnan som den ska. Det rationella tänkandet, det objektiva tänkandet, det logiska, det analytiska tänkandet, det funkar inte. Jag kan inte säga, det är inte så att det är helt utslaget, men det funkar jättedåligt. Det kommer inte med några bra lösningar. Och det behöver man vara medveten om. Och ett bra tecken då, även om inte man känner rädslan och oron, tycker att nej, men jag blir inte påverkad av detta. Men ställer man frågor som, hur sant är det här? Eller rättare sagt, det ska jag inte säga, för ställer man den frågan till sig själv. Fast jo, i och för sig, ställer man den medan man är i de känslorna, så ställer man den utifrån rädsla och då genererar den mer rädsla. Den typen av analys behöver man göra när man inte är i rädsla. Och ställer man frågor som, kan detta verkligen ske? När kommer detta ske? Är detta datumet rätt? Är det verkligen sant det de säger? Får det verkligen gå till så här? Är detta verkligen möjligt att de kan införa detta? Den typen av frågor där man, liksom, man kan känna rädslan i frågan. Hamnar man där och börjar ställa den typen av frågor, då kan man vara säker på att då har man reagerat med rädsla eller oro eller liknande negativ känsla. Och då har man inte sin fulla rationella och analytiska kapacitet. Utan då får man först låta detta verka igenom. Och sen kan man börja fundera på, okej, men vad sa de nu egentligen? Och vem sa det? Och hur sannolikt är detta? Vad vet jag om det här ämnet och om situationen i stort? Ja, jag vet detta och detta och detta och detta. Och så här har det fungerat innan och så här har det vet jag att det har varit tidigare. Och så nu så säger de så här. Ja, men det låter ju inte speciellt rimligt. Och om de skulle genomföra det, så lär det ju ta i alla fall månader, kanske år. Och hur skulle de kunna genomföra det rent praktiskt? Alltså att börja ställa sig den typen av frågor. Och det har man i allmänhet inte kapacitet till när man är i rädsla. Så man behöver låta känslosvaret ebba ut först och sen tar man sig an analysen av det som skrämde en. Och det är att kontrollera sina energier.
att ha koll på sina energier, att förstå och kunna hantera sina energier. Och det är någonting som är superviktigt att lära sig och att träna på i nuläget. Och det var en jätteutvikning från Sofias första punkt. Vi ska se, vad var det egentligen jag skulle prata om? Men detta var alltså... Jag fick besked om att det här är jätteviktigt. Det här måste vi prata om. Så då gjorde jag det. Ja, så dels hör jag hur jag låter när jag försöker få fram min nya verklighetsuppfattning. Och jag förstår att de andra blir rädda på olika vis. Både med omsorg om mig och mitt välmående. Samt för egen del då jag blir ett hot mot deras verklighet. Ja. Mitt förslag i det läget är att begränsa informationsflödet från dig då, ditt informationsflöde, att begränsa det. Det betyder inte att du behöver bli helt tyst eller att du inte får säga någonting. Men istället för att mata på med den stora soppsleven, att här kommer mer och så här är det också och detta har du missat och det här har du inte förstått än, så ta fram kryddmåttet och så ta halva kryddmåttet och sen så varsågod lite grann. Så du ger små ledtrådar, du ger en liten vink. Och hur definierar man då om det är ett halvt kryddmått eller det är en soppslev? Ja, man får utgå från naturligtvis som mottagaren. Och det optimala, enligt mig, det optimala mängden information är att det är tillräckligt mycket och tillräckligt tydligt för att mottagaren ska tycka, va? Liksom att det ska bli en reaktion, att det ska kännas lite udda eller märkligt eller konstigt eller oväntat eller annorlunda. Så att det blir en reaktion. Men inte så mycket att de slår ifrån sig och säger, men det där vill jag inte lyssna på. Eller det där är inte, du är inte klok eller du har helt fattat fel eller du är konspirationsteoretiker eller du... Eller vad de, alltså, den reaktionen, då har det blivit för mycket. Då har man kommit med kanske matskeden eller dessertskeden eller någonting i alla fall. Men kan man hålla det på nivå så att man får ett höjt ögonbryn eller någon som... så har man sått ett frö. Man har sagt någonting som mottagaren inte förväntade sig. Men man har inte tvingat dem att ta in det och processa det och förstå det just nu. Vilket innebär att nästa gång man träffas så kan man hälla på ett halvt kryddmått till. Eller kanske till och med ett helt kryddmått den gången. Vilket gör att båda ögonbrynen åker upp. Och så kanske man får, vad har du läst sådana konstigheter? Eller någonting sånt får man då till svar kanske. Och så svarar man, ja det finns lite överallt om man läser på andra ställen än mainstream media till exempel. Och det här är egentligen samma teknik som man använder inom nöjesbranschen. Annars, keep them wanting more. Att man ska aldrig ge så mycket av sig själv att människor blir trötta på en. Utan man ska alltid avsluta eller avbryta innan man har liksom nött ut sitt eget intressevärde. Så att de vill ha mer. Om det verkligen förhåller sig så i sociala sammanhang, det låter vi osagt. Men... i detta sammanhang så är det en bra måttstock. Att skapa ett intresse och få dem att efterfråga mer information. Även om det är utifrån ett du är inte klok perspektiv. Men så länge de efterfrågar mer eller blir så länge man skapar ett intresse som en dag kan göra att de efterfrågar någonting. Så länge dörren hålls öppen så är man på rätt nivå. Och man får liksom den i facet bara säga, nej jag vill inte höra mer. Eller du är inte, du sprider bara dynga eller vad som nu kommer. Och man känner liksom det här motståndet, då har det blivit för mycket. Så det är, och som vanligt då så ligger ju liksom, jobbet ligger i sändarens ansvar. Därför att det är vi som sitter på informationen. Det är inte rimligt att mottagaren ska bära det ansvaret eftersom de inte har ännu vet eller förstår situationen, vet vad som händer. Utan det måste ligga hos oss. Och det är med kunskap kommer ansvar. Liksom så är det inom alla områden.
Så det är mitt förslag där. Och så går vi till tvåan. Samtidigt låter det som att jag vore bättre än de som inte har den insikten. Och kanske egot vill, men mitt högre jag vill absolut inte antyda något sådant. Och där kom vi in på det som jag tar nu precis då. Att med kunskap, med insikt, med frekvenshöjd och med medvetande expansion så kommer ett förhöjt ansvar. Det kommer ett större ansvar. Ju mer man vet, ju större ansvar har man. Och det faller ju sig naturligt därför att vet man inte så kan man inte ta, det man inte känner till, det man inte förstår kan man inte ta ansvar för. Och det kan kännas orättvist att inte bara har man då gått igenom allt det här som vi går igenom nu och att inte bli förstådd, att bli smutskastad, att förlora vänner och familj eller alltså förlora i alla fall, ja kanske också alltså ur det fysiska livet på grund av stick och annat, men annars via avstånd och alla de här påfrestningarna som energiarbetet och frekvenshöjningarna och processandet medför. Inte nog med det, att man redan ses som lite paria, utan dessutom så ska man då ta ansvar för de som man upplever behandlar en illa. För de som säger de dumma sakerna, som pekar finger, som sätter en i skamvrån, som gör allt det här som fördröjer och förhindrar, inte förhindrar men fördröjer och försvårar kollektivets uppstigning. Då ska man ta ansvar för dem också. Och det kan ju kännas himla orättvist. Och då får man helt enkelt påminna sig om att dels vi har valt detta för att vi ansåg att vi skulle klara av det. Alla var inte rustade. Alla själar har inte ansett sig själva eller ansett vara rustade för att gå i första ledet i den här uppstigningen. Och det har egentligen ingenting med, alltså, eller det har ingenting med bättre och sämre att göra, utan det har med erfarenhet att göra. Vi som är här nu, vi har den typen av erfarenheter. Framförallt på den här planeten, alltså i jorden erfarenheter. Men också till viss del stjärnfröna som kommer utifrån har andra typer av erfarenheter som gör att vi är lämpade för detta, att vi är rustade för det. Och vi har valt det. Vi blir tillfrågade eller vi anmäler oss frivilligt och vi har valt det. Och vi visste att det skulle bli utmanande. Det är det ena. Och det andra man behöver påminna sig om är att den roll de spelar i den här inkarnationen, och när jag nu säger dem så då menar jag den del av kollektivet som ännu inte har vaknat upp till sanningen och som kanske är väldigt aggressiva i sitt försvar av matrisen. Alltså Mr. Smith hela vägen från The Matrix. Och som kan upplevas, av oss kan upplevas som väldigt aggressiva och väldigt dömande och väldigt obehagliga, för att uttrycka det enkelt. Den rollen de spelar, det är inte hela deras jag, utan det är den rollen de spelar just den här inkarnationen. Och den rollen fyller sin funktion för dem individuellt, alltså för deras resa, men också för kollektivet och för allting annat som behöver spelas ut. Och även dem är vi ett med. Det kan vara våra värsta plågoandar i den här inkarnationen kan mycket väl vara våra närmsta själsfränder i själsgruppen. Det är inte alls ovanligt att det är så, för att de som står oss närmast i de högre sfärerna, alltså när vi är vårt egentliga jag, vår ljusvarelse. De som står oss närmast där, det är också de som har kapacitet att trigga oss mest, för de vet precis var vi har våra svaga punkter och våra känsliga punkter och vad vi går igång på och vad vi har vårt karmiska bagage och vårt själsliga bagage, mängder med livstider tillbaka. De vet allt det där. Och de vet också att vi har en tillräckligt stark band till varandra, så att oavsett vad som händer i den här inkarnationen
så kommer det bandet inte att påverkas negativt, utan när allting är gjort och klart här, så är vi ändå nära i vår ljussjälsfamilj, så att säga. Så det är ofta så att de som gör oss mest illa i inkarnerad form är de som vi står närmast i vår själsfamilj. Och det kan vi också behöva påminna oss om. Och att det vi gör för dem har de med all sannolikhet gjort på något annat sätt för oss tidigare. Eller kommer att göra för oss på något annat sätt längre fram. Det är inte så, alltså ur ett högre perspektiv så är inte det eviga livet orättvist. Det kan se ut så i inkarnerad form därför att vi bara ser en väldigt, väldigt smal liten remsa av hela vårt liv och tycker att det här var minsann jätteorättvist. Men väger vi in allt det andra som har hänt och kommer att hända och som händer parallellt eftersom tiden egentligen inte finns och allt sker i ett och samma nu. Väger vi in allt det så finns det inga orättvisor. Utan vi får alltid, via karma så får vi alltid tillfälle att se alla de olika perspektiven och uppleva alla de olika rollerna. Så det kan man påminna sig om. För att känna att dels att de som man tycker gör en illa, att liksom kunna hitta ett fungerande förhållningssätt till det, men också till sig själv, att den här upplevelsen att jag vet saker som de andra inte vet och det känns som att jag är bättre, men jag vill inte vara bättre för vi är lika, men jag vet ju ändå mer, så det perspektiv, alltså det där kan man ju också snurra in sig i hur länge som helst. Och just nu i denna tid så vet vi mer. Vi håller en högre frekvens. Vi förstår större del av bilden. Vilket gör att vi har en större kapacitet att rådda situationen i nuläget. Men det är just nu. Det innebär inte att återigen då är vi den här smala strimlan igen av vår totala evighetslivsupplevelse. I det stora hela så är vi inte bättre än någon annan. Vi är alla lika. Vi får över den stora tiden så får vi alla i stort sett samma typ av upplevelser. Vi får se allting ur alla vinklar och uppleva alla olika roller och positioner. Så att vi är bättre i denna fasen innebär att vi har varit mycket sämre i någon annan fas eller kommer att bli sämre i någon fas längre fram. Mer sannolikt dock bakåt, eftersom när vi väl går in i 5D, där är en övergångsperiod när det kommer att vara flytande, men sen kommer vi inte behöva karmaperspektivet längre, därför att det tillhör 3D. Har man ett högre medvetande så behöver man inte hjälp med att kunna se de olika perspektiven, utan det har man kapacitet att uppleva själv i den stunden. Om man gör någonting mot någon annan så får man direkt den upplevelsen av att oj, och så här känns det från det hållet. Ish, det var inte bra, nu, det här får jag rätta till med detsamma. Så att det kommer att sköta sig själv. Men vi kan alltså vara helt lugna med att det här känslan av att just nu vara ur ett perspektiv bättre än någon annan är en utjämning av saker vi har varit med om tidigare. Och det är också bara ett perspektiv. Ur ett annat perspektiv så är det ingen som är bättre än någon annan. Alltså bättre är egentligen ett tredje ord det också. För det beror på vad man lägger i bättre. Och här lägger vi kanske då mer insikt, mer kunskap, bättre förståelse av den högre sanningen, av situationen även bakom kulisserna och inte bara det som är framför kulisserna. Men det är ju inte alls säkert att det egentligen är bättre, för det beror på vilken uppgift man har. Har man inkarnerat med en uppgift att ställa till ett litet helvete för människor ur ett 3D, 4D perspektiv, så är det mycket bättre att inte ha den kunskapen, för då hade man inte kunnat göra det. Hade man haft de insikterna så hade det fallit platt direkt. Utan för att kunna skapa det kaoset som behövs för att saker och ting ska spelas ut som de behöver spelas ut, så behöver man vara ovetande, och då är det bättre.
Så med ordet bättre och liknande, liknande ord så kommer ju alltid ett perspektiv. Och det perspektivet kan man också påminna sig om, att den här bättre känslan, ja, det är enbart ur detta perspektivet. Ur ett annat perspektiv så är det liksom ett jämnt spelfält. Vilket naturligtvis egentligen är precis vad det är. Och sen naturligtvis, nu skulle jag vilja påstå att det här är inte någon större risk för Sofia, för hennes fråga förmedlar en sån genuin medvetenhet om sig själv. Men generellt så är det naturligtvis en risk att egot går igång på den här bättre känslan. Och gör en grej av det. Att istället för att balansera sitt eget tankesätt och se de olika perspektiven och höja blicken och se det liksom ur inte ett mänskligt livsperspektiv utan ett själslivsperspektiv, så kan man också hamna i situationen att egot bara går igång på att jag vet mer än du, då är jag bättre än du och du är dålig och dum och ful, och där har vi egot då, va? Då börjar egot att dra igång på det och kan tycka det blir jätteroligt. Och där är ju många inom både den spirituella och sanningsrörelsen i nuläget som har släppt iväg egot lite långt just i det spåret. Att man känner att man håller en högre frekvens eller att man har bättre insikt om vad som faktiskt sker. Att man vet mer än majoriteten av andra. Och så låter man det ta skruv för mycket i sina tankar och spinner vidare på det. Och vad som händer då, mer än att man börjar slå sig själv för bröstet och tala om hur mycket bättre än alla andra man är, och ofta också hur dåliga de är, att de ska inte lyssna på, de ska inte lyssna på, de ska inte lyssna på, utan lyssna bara på mig. Men det som också händer i samma veva då, det är att ju mer egot tar plats, ju mindre kontakt har man med det högre jaget och själen. Alltså själen och egot slåss om samma utrymme, och tar egot större plats så kommer själen per definition att få mindre utrymme. Och då blir också tillgången till högre sanningar, till mer högdimensionell information, blir begränsad. Och istället så blommar egot ut mer och mer. Och det är där vi har varit under väldigt lång tid. Och det vi håller på med nu, det är ju att börja tygla egot. Både både besserwisser-delen av egot, men också olyckskorpsdelen av egot och alla andra delar av egot. Att tygla dem för att ge själen mer utrymme att blomma ut och att kunna hålla den här kontakten som hela tiden finns med det högre jaget, men som hos många, de flesta av oss har varit så tunn och så liten att vi inte har kunnat använda den till någonting. Ju mer man tyglar egot, desto större plats kan själen få, och desto tydligare, större blir kanalen och desto tydligare budskapen. Så det som händer då är att egot står för mycket plats, det är att de tappar många gånger sanningshalten i det de förmedlar spirituellt, alltså från högre kanaliserat. Att det materialet blir mindre och mindre trovärdigt, därför det blir mer och mer ego i det. Nu är inte det något större problem inom den rena sanningsrörelsen, för där kommer inte informationen uppifrån, utan där kommer informationen utifrån. Men även där så florerar naturligtvis stora egon. Och det kan också göra att man får, att man blir mindre, ett stort ego gör också att man blir mindre självkritisk naturligtvis, och mindre ofta får sämre kapacitet att bedöma trovärdighet och sanningshalt och hur relevant information är av det man tar in. Så att det kan spöka lite grann där också, men det är betydligt tydligare inom spirituella sammanhang. Punkt 3.
Samtidigt har jag behov av att få prata, berätta, förklara. Ser det till och med som min livsuppgift att guida. Förstå att jag borde låta den som vill komma istället för att pracka på. Men samtidigt har egot ett annat behov än större jaget. Vad gör man då? Då startar man en YouTube-kanal. Och sen så kan man stå och prata om detta dagarna i ända. Nej, det var faktiskt inte därför jag startade en YouTube-kanal. Jag var väldigt tveksam. Jag var inte alls sugen på att varken ha min röst eller rörliga bilder av mig själv. Eller egentligen bilder alls på mig själv. Så att det krävdes lite övertalning för mig att hamna på YouTube. Men ärligt talat så är det ett alldeles utmärkt sätt. Känner man det här behovet av att jag vill prata om det, jag vill berätta om det, jag vill förklara. Starta en podd, starta en YouTube-kanal, starta en blogg, skriv artiklar, skriv någonting. Eller gör någonting, kommunicera utåt. Det behöver ju inte vara direkt till människor. Det fina när man gör det på det här sättet eller liknande är att jag skulle kunna göra flera timmars video per dag och bara liksom släppa ut utan att jag prackade på någon. Utan människor har fortfarande möjligheten att själva välja om de vill lyssna på det eller inte. Och vilka som vill lyssna och hur mycket de vill lyssna. Så här kan man kan få en båda delar situation. Man kan få utlopp för sitt behov av att guida och vägleda och förklara och berätta utan att man prackar det på någon. Och så får man helt enkelt förlita sig med att höra sin egen röst och se sin egen bild. Man vänjer sig, kan jag säga. Alternativet då, om inte man vill göra någonting sånt, vilket jag faktiskt anser är det bästa. Och speciellt när du skriver som du gör här, Sofia. Att du ser det som din livsuppgift att guida. Alltså det jag känner in hos dig är att du verkligen har ett behov av att förmedla. Så jag sätter alltså en liten slant här på att du borde podda eller YouTube eller någonting sånt. Det gör jag faktiskt. Men det är inte alla som vill göra det eller ska göra det naturligtvis. Och då får man hitta en balansgång. Dels så kan man ju hitta redan vakna intresserade människor som man diskuterar med. Om man tycker det är intressant. Nu är diskussion inte samma sak som att vägleda. Men det kan ju ändå, för vissa så kan det stilla det behovet. Att faktiskt prata om det med någon som redan är öppen för vad som händer. Och annars så får man, som jag var inne på från första början, att man får dosera det. Man kanske pratar med många människor så man serverar ett halvt kryddmått var. Så att det blir inte så mycket till var och en, men det blir å andra sidan till många. Och sen så ska man ju underhålla det och fylla på med ett halvt kryddmått till lite då och då. Och det kan ju vara ett sätt att få lov att berätta, men man får göra det i kontrollerad och begränsad form. Och hjälpa till att vägleda och hjälpa till att få upp medvetenheten i kollektivet. Men jag tycker ändå att just för Sofia så känner jag att du borde starta någonting där du faktiskt gör någonting i den här stilen. Och ja, väljer du det där du öga mot öga med människor eller liksom där du verkligen vänder dig direkt till individer så får man kontrollera egot och vara medveten om hur mycket man sänder och vilken information man sänder och hur man gör det. Så att där behöver man kunna kontrollera sitt ego så inte bara, man bara låter det släppa på så kommer liksom stora vattenslangen här. Och det behöver man inte tänka på när man står så här då, för att här väljer ju människor själv om de vill lyssna eller inte. De som tycker att det här är rappakalja, de kommer inte fortsätta lyssna, så det är liksom det självreglerande på det viset. Punkt 4. Slutligen så tycker jag att det är så ointressant att prata om saker som är tagna ur den andra verkligheten. Framförallt gällande den första egodöden. Och det som jag beskrev som den första egodöden,
det var sanningen som kom upp i samhället. Alltså att det finns, att vi har levt framför kulisserna, och bakom kulisserna så existerar en helt annan verklighet om vem man kan lita på, alltså typ ingen. Vad som egentligen är agendan, narrativet och så vidare, att det var det som jag benämnde som den första egodöden. Den första egodöden, ja, nu rådande samhällsstruktur, svårt att prata om ett problem när själva grunden är så vitt skild. Ja, och jag håller med till 100% och jag förstår så väl detta. Och där är inte så mycket att göra. Vill man prata med dem som ännu inte har vaknat upp till den högre sanningen, så behöver man göra det på deras villkor. Man kan ha med sitt lilla kryddmått och dosera lite försiktigt, men det måste ändå vara på deras villkor. Vill man kunna prata fritt om det som verkligen intresserar en och det som känns meningsfullt, så behöver man hitta andra som är i ungefär samma vakenhetsgrad som man själv är. Och det innebär ju, jag menar, jag personligen då, så jag pratar ju med alla människor fortfarande. Sen har jag liksom ett extremt litet umgänge, men har man hund så pratar man med människor ändå. Och även liksom de flesta då, släkt och vänner som lever med och i narrativet till fullo. Att där är jag med mitt lilla kryddmått. Och så ibland så doserar jag lite grann, och sen när jag gjort det några gånger så låter jag bli några gånger, för att jag känner liksom hur jag känner att det inte faller i god jord. Och jag känner att det de blir trötta på mig. Och det innebär i praktiken att jag censurerar mig själv. Men jag gör det inte utifrån en offerroll. Och det är här det viktiga kommer in egentligen. Att när jag censurerar mig själv, när jag låter andra människor välja samtalsämne och välja inte minst perspektivet på samtalsämnet. För vi kan ju prata liksom om, vilja prata om samma sak, men vi gör då helt olika perspektiv. Men när jag låter andra välja det och styra samtalet, och jag mest hänger med och inflikar lite och ja och jo och ja, det är ju tråkigt och lite sådana saker, så gör jag det inte för att jag känner mig tvingad. Jag gör det inte för att jag känner mig som ett offer, eller för att jag känner mig illa behandlad, eller för att jag känner mig icke sedd eller mindre värd eller ja, någonting sånt. Jag kommer inte alls ur de energierna. Utan jag kommer ur energier som är 100% i min egen suveränitet och av kärlek. Jag önskar inget hellre än att alla jag pratar med skulle vara vakna, så att jag kunde liksom bara sända. Eller att jag inte ens behövde sända, för de visste redan. Så vi liksom kunde bara prata utifrån vår gemensamma verklighetsbild. Men så är det inte. Utan jag behöver förhålla mig till hur verkligheten ser ut just nu. Och det är att jag uppskattar de här människorna och värdesätter de här människorna. Och vill ha dem i mitt liv. Och vill önska dem det bästa och allt gott och all kärlek och välmående. Och jag hoppas vid Gud att sticken inte kommer att ha den negativa effekt som de kan komma att ha. Eller att i alla fall vi har kommit så långt då så att det finns metoder att ta till. Men allt det, alla de tankarna och alla de känslorna, det är mitt. Det är mitt att ta ansvar för och mitt att förhålla mig till. Och har jag liksom talat om mitt ställningstagande, att här sticks inte någonting i mig överhuvudtaget, och jag litar inte på några tester, och jag litar inte på någonting egentligen, och det har jag gjort klart för de allra flesta, i alla fall de som står mig nära, så de vet detta, de vet mitt ställningstagande, och de har säkert åsikter om det. Men när jag har liksom sänt den informationen och de förstår hur allvarligt jag ser på det, så finns det ingen anledning för mig att fortsätta mata det.
Därför det hjälper inte dem att vakna, det bara förstör vår relation. De gånger som jag känner att det är en liten öppning, en liten gläntning på någon dörr eller någonting, då är jag där med mitt lilla kryddmått. Och sen så häller jag lite, ett halvt eller ett kvarts eller kanske ett helt ibland. Och så ser jag hur det går. Men när det inte är några öppningar, då sker alla samtal på deras villkor. Utifrån deras syn, deras livsupplevelse. Och så deltar jag i det i mån av kapacitet just den dagen. För i ärlighetens namn, vissa dagar så har jag lättare att, jag ska inte säga vara engagerad, för jag är aldrig engagerad i det egentligen, i narrativet. Men vissa dagar har jag lättare att vara deltagande. Och att visa sympati och empati. Andra dagar så känner jag bara en sån extrem motvilja. Inte mot individerna eller mot människorna, mot de som jag känner. Men mot det narrativ som håller dem fångna. Att jag inte ens riktigt kan bjuda till. Och då är jag mest tyst. Och så nickar jag en gång kanske. Och så behöver jag gå och göra någonting annat kanske. Det viktiga är att det är alltid mitt val. Det är aldrig någonting jag känner mig tvingad till. Och det handlar inte om de yttre omständigheterna, utan det handlar om mitt förhållningssätt. Jag känner mig inte tvingad därför att jag utgår inte från de energierna, utan jag utgår från min suveränitet och från kärlek till de här människorna. Och till världen och till kollektivet. Och till skapelsen generellt. Även om det är i världens mest kaotiska, förfärliga tillstånd just nu. Så är min grundkänsla är ändå kärlek för hela skapelsen och alla som ingår i den. Och inte minst då för de som står mig nära. Så min utgångspunkt är alltid att min suveränitet och min kärlek och omsorg om de som jag pratar med. Och utifrån det så väljer jag hur mycket jag ska säga, om jag ska säga någonting, hur jag ska säga det. Baserat på, kan jag hantera detta på ett bra sätt idag? Kan jag inte det så håller jag tyst. Kan jag hantera det på ett bra sätt så hur mycket är det gynnsamt för mottagaren att jag sänder idag? Ska jag överhuvudtaget plantera några frön idag? Eller ska jag låta bli? Ska jag plantera vilken typ av frön ska jag plantera? För vi har ju en hel radda med olika fröer också vi kan plantera. Det kan vara esoteriska fröer, eller det kan vara sanningsfröer, eller det kan vara mer tredje upplevelsefröer, typ att sjukvården, de tänker bara på att tjäna pengar. De tänker mer på att tjäna pengar än på att läka människor. Eller, alltså den, och livsmedelsindustrin, ja, man läser innehållsförteckningar. Det där är en massa saker som man inte förstår. Man kan inte lita på vad det är i maten. Det är ju ett väldigt tredje perspektiv, men det är också frön. Så vi har ju en hel massa olika frön som vi kan välja på. Vi behöver liksom inte alltid ta de klatschigaste och mest dramatiska. Utan ibland kan bara smyga in en liten påminnelse om att så här är det ju. Men oavsett vilka frön så är det alltid, det är aldrig från en offerroll. Aldrig från en roll att jag är tvingad till det eller att det är synd om mig eller ingen vill lyssna på mig eller ingen tycker om mig eller någonting sånt, utan det är alltid utifrån att jag sitter inne på en sån fruktansvärd massa information som egentligen gagnar alla, men inte än i de flesta fall. Och det är mitt ansvar att portionera ut den när det är lämpligt i den mängd som är lämplig. Och det är mitt ansvar därför att jag har tagit det här jobbet av att gå i första ledet och visa väg och lysa väg och lägga sten för vägen. Och det ingår i det jobbet att hålla en massa information, att hålla energin av ett högre vetande utan att själv gå under belastningen av att inte direkt få sända ut det till alla jag träffar.
Så det är en del av vår uppgift. Och det här då med att det är ointressant. Ja, det är det ju såklart. Det, att prata om bingolotto eller sportresultat eller ja, vad det nu är för någonting. Antal stick och sånt. Det är ju ointressant naturligtvis. Men man kan ju också välja vilka samtal man engagerar sig mest i. Och ibland så kan man bara sitta och vara ett ljus i sammanhanget. Och det behovet av att engagera sig i någonting intressant kan man söka på andra håll. Ursäkta. Till exempel YouTube. Eller andra liknande plattformar där det visas video av olika typer. Nu är det inte samma sak som att prata med någon så här naturligtvis. Men under rådande omständigheter så får man hitta metoder för att kanalisera sina behov på lite andra sätt än vad vi är vana vid. För det är inte per definition så att man kan prata med de som är närmast om allt man behöver prata om. Eller allt man vill prata om. Allt man känner för att prata om. Utan man får hitta andra kanaler för det. Därför att vi befinner oss i så olika världar för närvarande. Så det är en del av processen det också. Precis som vi var inne på tidigare. Att lära sig kontrollera sina energier. Att lära sig kanalisera sina behov. I delvis nya kanaler. På nya sätt. Att få det man behöver. Även om inte man kan få det så som man tidigare fick det. Men att få det man behöver på andra och nya sätt. Och det är inte någonting som är bortkastat heller. För att det leder oss också direkt in i den nya tiden. Vi har mycket som vi behöver programmera om och programmera av. Inte minst det här med att när vi har behov så har vi använt varandra till att fylla dem. Så lever man inte i 5D och högre. Utan man fyller sina egna behov. Och sen så delar man sin egen balanserade upplevelse med varandra. I glädje och kärlek. Men de här behoven som man kanske har vant sig. Nej, men när jag känner så här så ringer jag alltid honom och så pratar och så känns det bättre. Eller när jag känner så här så ja, men då går vi alltid och shoppar och sen så känns det bättre. Den typen av yttre problemlösning hör till 3D. Så detta att träna oss själva i att fylla våra egna behov. Hur de behoven än ser ut. För att sen när vi är fyllda dela oss med varandra. Det är också någonting som vi behöver träna på. För det är så vi kommer att leva i fortsättningen. Det betyder inte att man inte kan prata om sina problem med någon. Eller man kan få rådgivning och få hjälp av någon. Naturligtvis kan man det. Men vi har en väldigt ingrodd vana. Av att när någonting inte känns bra så tar man hjälp av någon annan för att få det att kännas bra. Och det kan kännas fint ur ett perspektiv att vi kan göra det för varandra. Men man sätter sig själv i en väldigt utsatt position. Och man lägger sin eget välmående i händerna på andra människor. Och där ska vi inte vara framöver. Utan då ska vi vara i... Vi ska ha ansvar och kontroll över vårt eget välmående själva. Så detta, man kan se det som en övning i det också. Okej, mina vänner. Då ska vi se här. Om det var någonting mer. Kontentan blir att dra sig undan till ensamhet. Då kan jag längta till den sköna ovisshet de andra verkar ha. Men jag vill ju leva i denna verklighet med andra människor. Hur balans? Ja, jag har pratat en massa om det. Jag vill bara säga en sak till där egentligen. Och det är att den period vi går igenom nu, den är unik.
Den är fullständigt unik. Inte bara unik i en livstid, utan unik i en skapelse. Detta är inte ett normalt förhållningssätt. Detta är inte en normal relation människor emellan. Det är inte någonting som är normalt i detta. Men det är så det ser ut. Det kan mycket väl vara så att i perioder så kan man inte få allt man tycker att man behöver. Man kan inte tillgodose alla sina behov. Man kan inte återskapa de behagliga upplevelser som man var van vid från 3D. Och man kan ännu inte koppla upp sig mot de behagliga upplevelser som vi kommer att få i 5D. För vi är i mellanlandet nu. Och det kommer med upplevelser som är påfrestande och utmanande och inte alltid så trevliga. Och som man kanske tycker att man skulle kunna klara sig utan. Men vi är här för att göra ett jobb. Vi är naturligtvis här för att göra jobb med oss själva också. Men vi är här för att vi har ett uppdrag. Och vissa delar av det uppdraget är tuffa. Och det får vi helt enkelt axla och ta det med så mycket jämnmod som det går och ha tillit till att detta kommer inte att vara för evigt. Det kommer inte ens att vara speciellt länge ur ett lite större perspektiv. Vi kan tycka att ett par år redan känns jättelänge. Men det är egentligen väldigt kort tid. Och även om det här kaosartade kommer att fortsätta i flera år till, vilket det kommer att göra, så kommer det att se annorlunda ut. Det kommer att vara andra typer av en annan form av kaos. Och under väg så kommer det att hända saker som gör att upplevelsen också blir annorlunda. Människor kommer att vakna upp efterhand. Sanningar kommer att komma fram efterhand. Så redan om ett halvår så kommer upplevelsen, det kommer fortfarande vara kaotiskt om ett halvår. Allting kommer inte vara framme, det kommer inte vara färdigt, det kommer inte vara ute på något sätt. Men upplevelsen om ett halvår kommer ändå att vara annorlunda, för det kommer att hända saker på vägen dit. Så försök att se det ur det perspektivet att det här är inte ett normalt liv. Det här är inte ett rimligt normalläge. Detta är den sista striden mellan ljus och mörker. Och det är vår uppgift är att lösa våra uppgifter. Vårt jobb är att lösa våra uppgifter i denna tiden. Det som vi kom hit för att göra. Och det kan betyda att vi emellanåt får göra avkall på hur vi egentligen skulle vilja leva. Under en period. Okej, mina vänner. Jag varnar för att det skulle bli långt och det har det blivit. Men jag tror att jag svarar på det mesta här. Ja, jag tror jag avslutar med Sofias egna avslutande meningar. För de säger liksom det som behöver sägas. Det vill säga maxa alla tänkbara upplevelser med denna kropp, tankar, känslor. Bara ha kul och leva i kärlek till allt och alla. Prova allt. Kanske är det som är meningen. Att uppleva så mycket som möjligt här och nu. För att få det högre jaget, guden, att växa. Precis så. Ha det bra mina vänner, så ses vi snart igen.